Men vad fan är det? Här kommer alla Medelsvensson. Hallå! Små knegarna är lustiga att se. Hej Svansson, hej öron, svansar av det. Nej, det var alla stick. En bit gåsång. Det var inte bara Kenta, Stoffe och jag. Det var så mycket mer. Ja, Stefan, jag skulle vilja säga det är några saker som är ganska viktiga. Det är Arne alltså som talar. Du kan ringa mig när du helst du vill, dygnet runt. Ha det så bra, hälsa dig Nina. Stefan, det här är jag. Och mitt namn är Lena. Och jag är trött på dina jävla trakasserier. Och det blir ingen trilogi. Oj. Du får ta den där modsfilmen och ett anständigt liv och det drar du åt helvete. Om inte du slutar terrorisera mig och min familj och mina vänner så kommer det gå dig illa. Jag lovar att det står jag för. Jag säger bara så här. Hej från Stoffes fru. Jag var faktiskt gift med Stoffe. Jag var gift med honom, men han är död. 22 mars 1978 dog han. Både min sons pappa och farbror är döda. Men sen kom inte och blanda in i min familj och mitt liv och någon mer en gång till alltså. Jävla förbannade äcka. Jag hatar dig, Stefan Joll. Snuskummer, det är precis vad du är. Vad hajar det snart att det är någon knas på Gustav. Ja. Jag vill i alla fall leva några bast till. Jag vet att jag har världens knas med bugs på köttet. Jag låg inne på Sankt Göran innan brukskriften här från Olsson så här. Och håller på att trixa med sprit och det. Då kommer det bara leva ett bast. Det får ju fan det. Okej, jag krukar på rätt så efter det är så här. Ja, okej, nu vill jag reda på. Jag känner mig jävligt taskig själv. Jag vill ha reda på vad fan det är frågan om. Någon gång. Har jag någon knas på kroppen? Som du säger nu, då vill jag vara kvar. För jag vill bli frisk. Nej, skit. Jag vet inte det än. Jag tycker jag är för ung för. Jag visste att det skulle bli svårt. När Stoffe dog tänkte jag lämna stan. Skita i alltihop. Men någonting höll mig kvar. Jag ville så gärna se nästa generation växa upp. Jag tror det var det. Jag vet precis, jag har ju dubbla arvsanlag för att bli alkoholist egentligen. Men jag har väldigt noga koll på det. Det är många som har sagt jämt att ja, Carina kan ju inte bli någonting av. Hon kommer gå i samma spår som sina föräldrar just. Och det säger jag att det kommer aldrig hända. För att det är ett av dem. Jag kommer alltid kämpa emot.
Om någonting ska hända mina kompisar till exempel, någon utav i mina kretsar då. Om de skulle komma in på fel spår, då skulle jag göra allting för att hjälpa dem. För jag vet att det blir bara skit av alltihop annars. Kenta fick också barn. Precis som Stoffe. Men nu hittar jag honom i en liten lägenhet i Jakobsberg. Va? Stämning? Vad fan är det här alltså? Olovligen förtärt alkoholhaltiga drycker. Nu får de jävla med kammas alltså. Det är ju för mycket alltså. Gustafsson har den 1 september 1986 olovligen förtärt alkoholhaltiga drycker i Turnerparken, Järfälla kommun. Det yrkas ansvar för brott mot allmänna ordningsstadgan. All right. Det ska man egentligen ta stil på oss. Kanarietomater, fina tomater, billig. 10 kronor kilo, kanarietomater. Finns inga annan affärer sälja så mycket billigt. Varsågoda. Billig. Ja, du ska fråga om din inställning, om du erkänner det för ner. Ja, både ja och nej, bara för att jag har druckit i parken, men jag har inte druckit olovlig dryck. Vad har du druckit? Cider. Ja. Det är äppeldricka, va? Och det tror jag man får dricka på allmän plats. Ja, då tolkar jag detta som att du förnekar brott. Ja, det gör jag. Varsågoda. 10 kronor kilo, kanarietomater. Alla handlar billigt, rika och fattiga. Vi var under fotpatrull i Jakobsbergs centrum. Och då observerade vi då hur Gustafsson drack. Du såg honom på 50-75 meters avstånd, sa du? Mm. När han drack det här? Ja, just. Du sa att det var en burk eller flaska. Mm. Du menar att du såg på 50-75 meters avstånd att skillnaden om det skulle vara cider eller om det är öl eller flaska? Ja, det kan inte jag säga, men vad jag vet så dricker jag aldrig herr Gustafsson cider. Det är för... Du vet ju aldrig vad jag dricker alltså. Vänta ett tag. Ja, men det där är förutfattade meningar om mitt leverne alltså. Alltså nu måste vi försöka få lite ordning på det här. Va? Det här är en ren jävla lögn det han står och säger alltså. Ren jävla lögn alltså. Men det är vittnet avlagt en... Ja, det är lögn säger. Jag säger att han begår lögn alltså. Fri att uttrycka att det var lögn, men då du har skildrat det här så då för ett sätt och vittnet på ett annat sätt. Och det är domstolen. Ja. Det här är ren förföljelse hon är. Och det är en annan sak. Det här är ingen jäklar alltså. Nej, men det får du. Tappan i backen som var full med sand när jag kom upp. Det är faktiskt Agnes sa idag att du käkade pepparkakor i lördag. Ja, jag gillade det när jag var liten. Jag var i din ålder. Här ute körde jag med farbror Tage i hans traktor, så lekte vi högt alltså. Var han ung när det var liten? Ja, då var han bara kanske 45 eller någonting sånt där. Skulle du inte vilja bo här, Patrik? Va?
Nej. Varför då? Jobba i skogen och bli stor och stark. Det är väl kul här istället för det här Jakobsberg bland betong och skit. Här har du i alla fall naturen. Eller hur? Ja? Tänk att gå här och spatsera i lugn och ro. Inga som jagar. Nu ska jag göra det och nu ska jag göra det. Ja? Gillar du inte det alls? Nej, du är ett stadsbarn, pojk. Ändamålet med den här inskrivningen det är alltså att se hur pass lämpliga ni är för krigstjänst. Och observera att det gäller alltså krigstjänst. Grundutbildningen är bara en del i det här. Utan det är er kapacitet, er förmåga att klara av de här befattningarna under krigsförhållanden som gäller. Lindholm, Stefan Alf. Gustafsson, Kenneth Grön Patrik. Bertelsen, Johan Erik. Hej då. Kom igen. Ja, 350. Det är ju fan 40 meter. Det måste du öka. Det får du göra, men det är mycket. Det får du själv. Man får bäst kraft. Kom igen nu. Hej nu då. Nu är det krig. Ska ni skjuta med det här geväret? Ska ni sitta i det där röret på mitt öga och säga pang? Allihopa. Vi kan börja. Det går ganska fort. Kom igen nu. Det är krig. Det är bomber överallt. Kom igen. Det är bra. Nästa. Jag ska kolla på den här killen. Det är bra. Nästa. Pang. Tingsrätten gör följande bedömning. Av vittnesmålet framgår att Jansson i vart fall inte varit närmare än 50 meter från Gustafsson då han iakttog denne dricka. Mot bakgrund av avståndet samt vittnets osäkerhet avseende om han sett en tilltalare dricka i burk eller flaska kan det inte utesluta att vittnet kan ha misstagit sig angående innehållet i den förpackningen ur vilken han sett Gustafsson dricka. Vilken jävla svenska alltså. Mot Gustafssons förnekande kan det inte anses utrett att Gustafsson druckit dryck som utgör alkoholdryck i lokala ordningsstadgans mening. Åtalet ska därför ogillas. Vilket drag alltså. Det var 1-0 till Kenta. Vad står det här nu då? Ja, det är någon gammal då. Det är erkänt. Men vad fan är domen? Det här har jag. Domen ska överklagas. Vad fan? Jaha, det är åtalets ogillas alltså. Det är frikänt med andra ord. Åtalet ogillas, domslutet ja. Haha, vilken drag alltså. Jag kan ju snuten kammas alltså. Vilken flyg, fy fan vad ball alltså. Hajar alltså. Ja, det är härligt. Fan, det här kommer man att läsa 100 gånger. Här ska man ju fira alltså. Och genom att du går lika starkare i parken. Vilken drag alltså. Jag menar så kan de sätta den på riktigt. Hur fan ska man hänga upp i centrum där? Snutjävel. Och snuten han var född 55. Han kunde ha varit min son. Grabbjäveln mot en hörfil istället vet du. Oj, oj.
Hur fan vad ball alltså. Sådär, då var det klart. Ska du bara få plåster också. Sen så ser du till nästa i din grupp och komma in, klart. Patrik Gustafsson. Ja. Hej, välkommen. Tack. Vad har du för personnummer? 69 0530 0379. Ja. Då kan vi först konstatera att du är fullt frisk i alla fall. Ja, precis. Du har medel på muskelstyrka och medel på kondition. Du har full syn, full färgseende och full hörsel. Och du har övrigt värden så att du kommer att få en meniguttagning. Du får ingen befälsuttagning. Vart vill du komma då? Vaxhall. Det vill du? Ja. Varför det då? Häftigt. Är det häftigt det? Ja. Ja, men det vore roligt. När vill du komma in då? Så fort som möjligt. Så fort som möjligt. Vad har du att välja på? Ja. Du vet ju att vid marinen så får de göra mera tjänstgöringsdagar också. Ja, Det spelar ingen roll. Vi kan ju titta här då. När du är född i maj. Du skulle kanske kunna få komma in. Ja. Yeah. Har du satt på det där? Ja, du kan köra det. När jag sökte fordonsteknisk linje då, 2 år. Och hade drömmen då ungefär att bli flygmekaniker, som man säger. Men man märkte ju rätt snabbt då att det var rätt kört och det är så pass höga intagningspoäng just på flygmekaniker. Så jag sökte då maskinmekaniskt då i årskurs 2. Och märkte då ganska snabbt att det här är ingenting för mig helt enkelt. Alltså jag gick ju mer bara ut där bara för att ha någonting. Så samtidigt så sökte jag då några specialkurser då, som tillhör den här linjen. Och kom in då på samtliga. Men jag tyckte ändå det var... Eller jag var rätt osäker på om jag ville fortsätta. Så jag sa bara jag avvaktar och ser vad som händer då till nästa år då. Men det var jag definitivt bestämt. Men jag vill inte bli mekaniker. Det tycker jag... För mig då, man måste vara född för det helt enkelt. Det är liksom... Det är ju bara så. Du gick färdigt alltså, men... Du är osäker på vad du ville bli? Ja, det kan man säga helt enkelt. Jag vill inte ha någon verkare som springer och gapar på en helt enkelt. Utan så upplevde jag det när jag praktiserade en månad att det är inte min typ av människor helt enkelt. Vad vill du ha då? Nej, jag vill ha mina vanliga kläder på mig. Kan man säga. Nej, men jag vill ha lite coolare och inte en massa kunder då som ska ha man står och gapar om att man ska sätta på topplocket rätt. Nej, utan det ska vara lite coolare tycker jag. Då kan jag hellre gå ut och försöka sälja någonting till dem istället. Och gärna de ska klaga på mitt arbete. För det är det oftast det de gör. Vi är inte nöjda med det här och det här och det här. Utan kunden vill jag ha helt perfekt, så är det ju bara. Eftersom det är så pass dyrt att lämna in sin bil eller sin lastbil eller sin buss. Då kräver ni lite av dem. Då måste man vara duktig tycker jag. Välkomna till Leksaksland, där vi idag har specialpris, bland annat Väljärvägen. Så. Hej Lisa. Patriks mamma, Eva.
tappade jag kontakten med när hon flyttade till Bålsta. En förort norr om Stockholm. Det var länge sedan vi sågs. När jag träffar henne nu har hon just fattat sitt livs beslut. Nej, det är bra. Men... Nej, men du är så jävla dum. Du är så underlig och konstig. Varför tycker du det? Och det är det. Kan Det är inte på resa. sätt då. Och du är konstig i huvudet. Nej, men förklara Ja, nu. det kan jag göra. Ja, gör det. Ena dagen kan du säga att du tycker jättebra om mig. Andra dagen kan du nonchalera mig fullständigt. Det är bara som du tror. Nej. Till exempel en gång på 4 när vi var där nere i fredags, så fan det var. Ja, det vet jag inte. Och då var det med Henrika. Snacka inte! Ja, men tyst, du var med dem på Lena. Och du säger Lena och ni var Jag med. stod med Gunilla. Ja, men skrik inte, tack. Please. Vad jag tycker om hälsan, så tycker jag att själva inspärrningen, alltså att man är fånge, som jag, det kommer jag aldrig ifrån. Inte en minut. Utanför fönstret alltså, och galler och hela skiten, så var allting svart. Jag kunde lika suttit på en ö i Kina, så kände jag det så. Du känner dig jävligt inspärrad. Inspärrad, ja. Ja, det var just att jag inte hade min frihet som jag reagerade på. Att gå där liksom, det var inte så jävla farligt. Och så... Men just det att inte kunna bestämma över sig själv och inte få göra någonting själv, utan att alla gör allting för en. Ja, det har gått bra här hela tiden. Jag har haft min lilla butik som jag har levt på. Och sen, det gick bra fram till i somras, förra sommaren. Då slutar bara folk att handla. Folk har inte råd att handla längre. Det är alla avgifter, moms på alla räkningar. Bara elräkningen gick upp 300 spänn i månaden för oss här. Bara elräkningen alltså. Du kan tänka resten också. Så det gick inte. Och sen jag suttit och tittat i tidningar så på en liten i Skåne, en sån här liten lanthandel eller någonting i den stilen, va? Eftersom man kan få det för det priser man får för huset nu, va. Sen bara kom en bekant som hade ett hus som passade precis som jag hade tänkt mig. Så vi åkte ner och tittade på det helt enkelt. Kanta följde med. Så vi gled ner allhelgonahelgen då. Titta på det. Så vi bestämde oss på det här tar vi. Så jag har suttit mer eller mindre ensam här ute. Det blev för tråkigt för mig helt enkelt. Jag känner mig ensam här. Conny! Nej, jag får ta den här då. Vi räddar nästan alla. Ta den här i fram då. Resten skiter jag i, bara den här kommer med. Okej. Kan ju brorsan spela åt det? Nej. Jo, det är lite rock. Han har ju rock'n'roll-pupporna på sig. Nu har hon sålt skiten alltså. Och jag sa upp mig från jobbet. Jag har inget jobb idag. Så nu fan om det inte går alltså. Då sitter man här som jävla luffare. Får man börja som dräng i Blekinge. Hej grabbar. Finns det någon kneg? Det är en gammal torsk. Men vad fan det ska... grejen att jag följer med det är för att komma bort från all jävla öl och skit. Alltså, det är väl det som är huvudanledningen att jag ställer upp alltså.
För att det här är perfekt för mig. Istället för att hamna på ett jävla hem alltså, så kan jag lika gärna hamna hos Eva alltså. Alltså, man märker Stoffes morsa vart alkis och sånt där, va. Och Kentes morsa är lite mer fyllkärring också. Och sen håller de på att kröka varje dag, alltså. Det håller inte längre. Sen särskilt nu de är unga också, då är det jävligt lätt att man blir alkoholist. Tror du att du klarar dig själv då? Nej. Tror du inte det? Nej. Vad ska du åt det då? Inte, jag behöver inte. Varför behöver du inte det då? Nej, varför skulle jag behöva det då? Tror du inte att du kan få det jävligt då ifall du inte gör det? Ja. Tror du inte att du kan få det jävligt ifall Jo, visst kan jag få det alltså, men det är ingenting som jag behöver lida av om jag inte behöver. Du är inte rädd för om det? jag inte vill alltså. Ja. Du är inte rädd för att det ska bli jävligt? Nej, det är jag inte, för det har jag räknat med. Men det är klart, det är inte så jävla kul att gå på borsten heller. Men... Ja, jag tycker bara att det är för jävligt. Antingen så skiter jag i... Antingen försöker jag tända av på skiten eller annars så fortsätter jag. Antingen får du bära eller brista. Men jag har rätt mycket att ge igen, hoppas jag i alla fall. För jag är inte helt utbränd, så jag har krafterna kvar. Och... Okej, det finns livsglädjen kvar också, för jag har det jävligt festligt och jag har det kul alltså. Ja, då jag fick... Eller jag bestämde mycket grejer själv. Jag fick lära mig tidigt vad livet går ut på lite. Och i och med att jag har sett så mycket under min barndom. Jag har sett alkoholister och jag har sett deras liv. Och jag har sett vanliga Svensson-livet. Så det är... Ja... Jag vet inte, jag fick helt enkelt ta hand om mig själv. Under mina 6 första år. Men det har varit bra. Jag blir stark av det. Noller! Bo kvar här då för fan! Jävla hårt! Jag åker bort därifrån, fy fan vad skönt! Blekinge, here I come alltså! Jävla tur när man kan lägga sig i väggen. Vi åker in till söder! Ja! Det var det. Eva-Lena Blondin. Ja, som jag ser ut, jag på säga. Ja, det sen är ju Ronnebyvägen. Ja. Ta bort det. Fan, det är en massa skit här också alltså. Fan, här är det. Oj. Här var ju för fan allt.
Fan, det är tregolv här uppe. Nej, jag trodde det var där nere, men det är okej. Det är bara nackar. Va? Häftigt alltså. Golv är på det. Super. Nu sitter jag i Hallabro, för jag har ingen annanstans att bo. Inte för att jag ska tjäna klöver, för det är det sista som jag behöver. Men vad fan är det nu har gjort? Ja, nu sitter vi här på vår nya ort och tror att vi är men det är vad man har från skit, så hur ska det gå? Jag undrar, hur ska det gå? Skål på 40-årsdagen du Eva, du är i alla fall bäst i den här. Skål! Fan har vi gett oss in på alltså. Grejar vi det här alltså? Det är lugnt, Kantan. Det är lugnt. Jag kirrar det. Om du kirrar målning, tapetsering och renovering så fixar jag resten. Jag får igång det här kaféet. Jo, men jag ställer upp till 100. Jag oroar inte. Jag har räknat på det här. Det ska gå ihop utan snack. Här får du en blomma. Tack ska du ha. God jul. Kom igen, alla. För vi är starkare än ni tror. Vi ska fixa biffen ikväll. Sen drar man nog gammalt. Och jag greppar mig själv i, ursäkta uttrycket, hampan. Ja, jag har fått hjälp av folk som bor på landet, som har trott på mig. Som har fått mig att tro på mig själv. Jag har ju vetat att jag har resurser, men inte att de var så här pass. Jag har gått i princip nykter i 3 bast och ja, fått ett fast arbete första gången sen Stoffe och jag jobbade på posten 66. Kenta också för den delen. Jag har fått en position i samhället som skattebetalare. Jag ser det som en förmån att få göra det. Så mycket som jag kostar samhället kan jag tänka mig. Jag har ju sett hur äldre snubbar har hållit på. De håller på och skjuter sitt tjack och heroin och skit. Jag har ju sett först. Ja, det där verkar inte vara något vidare. Ja, ungefär. Alltså. Ja, vad fan ska jag börja med sånt där? Det är som bara dra ner. Det räcker med brännvin, va? Det vet man hur jobbet det är liksom. Eller brännvin, bira överhuvudtaget. Det är nog med alkoholist. Det får man leva med och det har jag lärt mig nu. Anser jag i alla fall och flera med mig. Har du blivit en Svensson nu? Det var grovt ord, men hellre det än Modsa. Kalla vad du vill. Jag
har väl alltid respekterat Svensson för vad de håller på med. Jag har inte förstått hur de orkar, men nu förstår jag varför de orkar. Det finns andra värderingar än att springa och slå dank. Helt! A! Dålig samtidigt, herrar! Vänster! A! Avdelning framåt! Man! Jag gillar jag. Det värsta är rashatare och negrer. Tjena! Ja, Kenta! Han är här nu. Tjena! Tjena! Hur är läget? Det är bra. Ja, gick resan bra? Fan, här är på vischan. Vischan? Storstan? Ja? Hur är det då? Är du hungrig? Ja. En aning. Hej! Ja. Fan. Väska då? Tjena! Soldaten är med. Välkommen! Här är ditt rum. Tills vidare. Ja, i alla fall just nu. Sen får du väl välja vilka du vill ha senare. Ja? Det är helt okej. Okej. Nu är det mitt rum här. Kom inte så långt till mamma då. Jaha. Det är väl okej. Ja. Det är farsan som har jobbat. Ja, visst. Ja, han är duktig då. Men han som har tapetserat också. Ja, visst. Allting. Sen har jag lackat golven. Målat. Fixa. Sen ett rum till här. Det här ni kommer hyra ut sen också. Ja, visst. Ja, men det är bra som fan här. Ja, han har kört golvet där inne också. Ja, det är bara ett rum kvar här borta. Klart. Sen är det 7 rum uppe. Alltså? Ett rum är klar. Eller ett rum är kvar. Fan, han är häftig ibland. I alla fall. Och så sen kom mormor och hjälpte. Så morsan kom in på sjukhus. Och jag kunde inte greja det. Jag var inte så gammal. Jag var kanske 13 år. Men jag tänkte så mycket på det. Och så i alla fall. Morsan åkte in på sjukhuset. Så tog mormor hand om vänner och åkte hem till sig då. Och jag fick klara mig bäst fan jag ville. Men då var jag tillsammans med några tjejer och lite kompisar. Så jag fick äta hemma hos de tjejerna. För hon var bussig, den där tanten och deras morsa då. Så kom jag i alla fall från plugget då. Så jag hade läxor och sådär. Det kunde man inte göra hemma. Man var tvungen att gå ut i skogen och läsa läxorna. Det var ett jävla liv hemma. Det söps och slogs och levde och skreks. Ja, vad ska man säga? Det man kommer ihåg sådär, det var väl liv ibland och sådär. Men alltså, det förtränger man ju ganska snabbt i och med att jag hade ju mitt liv med min mamma och den sidan av familjen. Och det förtränger man ju ganska snabbt. Så att det är... I och med att man träffade papporna vid så få tillfällen. Va, så, ja, han var ganska lugn just då. Va, så att, och det är väl fortfarande då kan man väl säga då, att han är ju ganska lugn egentligen. Då. Så att man kommer inte ihåg så mycket. Det är mer skolan och sådär. Jag hade ju mina kompisar och jag spelade ju väldigt mycket fotboll då också. Va. Kommer jag ihåg. Och spelade väl ganska länge. Spelade ända tills jag var 18-19 år. Så att det var ju mer min grej då kan man säga. Det var idrotten
Så att det är svårt. Det är klart, jag skulle ju också vilja haft en pappa som har varit med mig hela tiden. I och med att man har haft vänner och sånt som har haft det. Men de få gångerna jag har haft då riktig kontakt med honom så har jag alltid varit ganska lugn då. Och det märkte man bara redan då när jag skulle flytta till Umeå då. Ja, och jag skulle prova min lycka då som försäljare där uppe. Så medan min morsa var hysterisk då så var ju han ganska lugn. Ja, de har ju alltid märkt vad jag ändå ska göra och så. Så har han ju alltid haft förtroende för mig att jag ska fixa det. Medan min mor då var lite osäker och så här, det är så. Då har jag alltid spårats på min mamma då kan man säga. Medan min farsa då har varit då lugnare just i de avseenden. Och sen när vi är klart, vi har ju också haft våra tvister. Men det är väl alltid så med far och son då, att det blir lite hetsigt ibland. Men det är så, jag har ju haft ganska lugnt om man då jämför dem med honom. I och med att jag har mer haft en familj då kan man säga. Om man då jämför med honom. Så att jag har haft det lite lugnare kan man säga. Var ska jag gå? Jag vet ej vart. Varför min vän? Varför blev det så? När du vet jag älskar dig ändå. Jag flyttar hem till min gamla mor. Och jag bor där med min yngsta bror. Nu får jag inte träffa någon av er två. Jag hoppas jag vet jag är hans pappa ändå. När kissen blir stor ska det gå. Det vågar jag inte ens tänka på. Framtiden vet jag ingenting om. Jag tänker bara på min flaska rom. Hur ska det bli en vacker dag, Janne? Du blir väl samma skit som jag. Framtiden vet jag. Ja, det är Holmsjö alltså. Det är höger alltså. Holmsjö? Ja, visst alltså. Det ligger ju bara ett stenkast för mig alltså. Då hade du rätt. Otroligt. När Stoffe dog kom hans son på fosterhem. Det egendomliga är att detta fosterhem ligger på andra sidan skogen. Räknat från den by där Kenta hamnat. Jävla flyt alltså. Nu gäller det bara att hitta pojkvasken. Andersson ska han heta. Så visst var det någon frireligiös till? Ja, det är fixat då. Han är bilmäck här borta. Så. Bilmäck? Ja, visst. Det ligger bara här borta. Nej. Runt. Prata ner till höger här. Ja. Precis. Ja, men då får jag säkra då. Det blir ingen trilogi. Över min döda kropp, jag säger bara det. Det blir ingen trilogi. Fan, det är rätt ställe här alltså. Det är det.
Häng med in alltså. Fan, det stod ju 2 killar där inne och mecka och ena han är så jävla lik Gösta så det är för mycket alltså. Du får hänga med in. Jag ångrar mig. Men vad fan, kom nu för i helvete så går vi in. Prata lite med honom. Ja? Vi ska skita i det här. Vad fan ställer du inte upp och hänger med in för? Va? Vad fan skulle vi här att göra? Alltså, bara åka hit alltså. Sen så ställer du inte upp alltså, hänger med in. Hur fan var ju du som sa att vi skulle åka hit? Det här var ju Stoffes son alltså. Sen sitter du bara där som jävla skitstöver alltså. Du kan ju inte vara klok alltså. Rösta tid på det här. Fan, jag blir sned på det alltså. Fan, kommer så här jävla långt alltså. Sen inte avsluta det man gör. Det där gillar jag inte. Vet. Antingen avslutar man det påbörjade så skiter man i allting alltså. Du får faktiskt ursäkta mig Stefan. Nu blir jag för sned på det alltså. Och sitta och hålla käften blir lite bättre alltså. Jag berättade aldrig för Kenta om Lenas samtal. Jag gav Lena rätt. Varför kunde jag inte lämna Janne i fred i sitt nya hem? Jag förstod ju att han hade det bra där. Jag hade ju redan kontakt med Patrik och Carina. Carina var ju också fosterhemsbarn. Man ska aldrig ta bort barnen från sina föräldrar. Det är fel. För att man måste ha någon att identifiera sig med. Det är så otroligt viktigt. Man måste få hålla kontakten. Man måste få träffas. Även om föräldrarna är hur ruttna som helst. Så måste man måste kunna ha kontakt med dem. Utan att någon annan säger att du får inte ha kontakt med dina föräldrar. För de är inte passande. Ja, det var socialen som beslutade att min mamma inte var lämplig mor. Ja, mamma var ju... Från början så vi har ju haft ett bra förhållande till varandra jämt. Och när jag kom till mina fosterföräldrar så höll ju vi stadig kontakt hela tiden. Hon kom och hälsade på mig, jag hälsade på henne. Och det var ju liksom de lyckligaste stunderna då. I hela mitt liv i alla fall. Just när vi träffades liksom. Allting kändes så bra då. Och då såg ju inte jag såg ju inte att hon hade det dåligt. Utan jag tänkte bara på hur glad jag var att få träffa henne liksom. Men hon hade ju stora problem. Hon kunde inte komma ifrån sprit. Hon blev tablettmissbrukare och allting. Och folk som jag pratar med nu då, som kände henne, de tyckte ju väldigt mycket om henne. Hon var en underbar person liksom. Alla tyckte att hon var bra. Men jag har väl byggt upp en lite för bra bild av henne. Så att hon var väl inte så bra som jag vill få henne till. Och ja. Hon är död nu? Ja, hon dog när jag var 12 år. Det var en väldigt känslig period. Jag var nere i flera år efteråt. Jag kunde inte prata med mina fosterföräldrar om det heller. För att vi har aldrig kunnat prata med varandra riktigt. Jag har aldrig pratat med dem om hur jag tycker och tänker och känner. Så det var otroligt jobbigt. Mina kompisar fick lida mycket av det.
Jag blev bråkig. Jag ville få ut aggressioner då. Som gick ut över dem då istället för att jag fick prata om det. Så blev jag bråkig och så. Men det är speciellt några personer som alltid funnits där och ställt upp. De har sett igenom mig. Jag har alltid haft en ytlig fasad mot alla. Men det är en del som har kommit igenom och de har jag fortfarande kvar. Och det är de som har betytt väldigt mycket för att det var några som jag kunde prata med. Så jag kom över det där efter några år i alla fall. Och nu har jag har minnena kvar. Men jag har insett också att man måste titta framåt efter en sån här grej. Jag har tittat tillbaka alldeles för mycket. Men nu har jag gått igenom allting från början till slut. Och nu har jag börjat komma underfund med också vem jag är. Just nu är man på mer en nivå som kompisar. Som man då kanske inte var tidigare. I och med att jag var en väldigt stor mammagris under en väldigt lång tid. Så då när min mor flyttade ner till Blekinge så var det lite jobbigt i början. Man skulle flytta hemifrån och det var så mycket man skulle tänka på. Jag gör ju lumpen nu och jag tyckte mer att jag varit övergiven då kan man säga. Men nu, jag tycker det känns bra. För nu kan man ju prata på ett mycket lugnare sätt med dem. Man har ju inte samma press på sig längre från deras sida att man ska gå upp på morgonen och städa och det här vanliga mammaköret så. Utan i och med att nu när de har flyttat och så här, jag bor själv och jag tycker det känns väldigt bra. För nu är man mer på samma nivå. Och när man är där nere då får man ju respektera deras regler då som gäller för att då föra sig där då. Och det känns väldigt bra. Man är mer på jämn nivå nu tycker jag. Jag träffade ju honom ganska mycket ändå när jag var liten. Tills jag kom till mina fosterföräldrar. Då var det väl... Han ville väl inte lägga sig i liksom mitt liv. Han visste att han kunde inte ta ansvar för mig själv. Och han tänkte väl att det är bättre att jag får en ordentlig uppfostran i en trygg familj. Så han höll sig undan hela tiden. Men genom min moster som hade träffat honom på stan en dag så fick jag hans telefonnummer i alla fall. Så jag ringde upp honom. Det var 10 år senare då när jag var 16. Och jag ringde till honom och vi pratade jättemycket. Och båda var jätteglada liksom. Nästan grät båda två. Och sen så beslöt vi att vi skulle träffas då. Och det var väldigt kul. Och jag upptäckte att vi är otroligt lika egentligen. Fast jag har blivit uppväxt utan honom så är vi... det är himla mycket i mig som finns i honom. Det är nästan lite skrämmande. Men han är ju... Det är också det här att han är ju alkoholist. Och han har nog med att ta ansvar för sig själv. Men jag märkte att han vill gärna ta hand om mig på något sätt nu. Fast... ja. Nej, men det är klart att jag tycker om honom. För att han är min pappa. Det gör nog alla. Även om man inte har idealiska föräldrar så älskar man ju dem ändå. Nej, det finns inte så mycket att bli arg på tycker jag. Utan, jag menar det är väl... Hat och så här, det är hat, jag menar... Det leder ju inte så mycket till någonstans. Utan jag har aldrig varit en långsint person om man säger så. Utan om man då jämför då min mor och jag då. Jag menar, vi blir hysteriska på varandra i 5 minuter. Sen nästa sekund så gör min mamma mig en macka va. Och då finns det inte så mycket att bli arg på längre tycker jag. Så att hat det har jag inte. Det har jag aldrig haft. Det inte mot någon. Man säger en detta! Och se Christian så är det ihåg! Vi är Orlando!
Nej, jag klarar inte det själv. Vadå? Om jag håller den Jag håller så lite sätter där jag. så. Kommer jag med mina lortfingrar. Där. Hopp en bit. Så ja. Då går det runt. Ja, jag håller. Du kan släppa efter det. Ja. Vänta. Ja, nu släpper jag. Ja. Ska se om den faller rakt Ja. upp här. Ja. Oh, men nu lägger vi efter pappret. Nu Ja, just det. Ja. ser jag. Lite vänster. Lite ditåt. Så. Oj. Högre upp. Lite. Ja, lite ditåt. Så. Vad fan ska du ha? Ser du? Är det rätt? Ja. Där. Ja. Där. Där då? Ja, men då vet jag att du kan gå efter skarvarna där. Bara låna en stege. Vet du. Jag kan inte se. Inte här. Måla. Ja, det här är alltså butiken då på pensionat Crazy House. Det ska bli rättare sagt. Ett litet urval. Blomma till mor. Häftig va? Skrattande spegel som skrattar när man tittar sig i den. Och den här. In Creation, leksak för vuxna. Kan man göra sitt ansikte eller lite andra grejer med. Och fy så jag ser ut. Så lite sådana dansande figurer och grejer. Här är en höjdare också. Parfymerade trosor. Spelande ölglas. Man lyfter från bordet och börjar spela en fyllevisa. Blinka. Slutar sen man sätter ner den igen. Så en maskin här, jag trycker t-shirt på då. Man kan välja med namn eller bilder eller vad man nu vill ha. Sen här förstås. Det är dåligt väder. Så det finns lite att välja på, lite av varje, tokigt och roligt. Sex besök. Ja. 3 order. 3 åter. 14 900 plus 7 950 plus 2 130. Vad blir det? $24 900. Ja, det är bra. Nej, det blir massa åter. Mm. Men jag får ringa. Jag kommer ringa Erik om kvällen då i alla fall, så det spelar ingen roll. Nej. Bra. Hej.
Ja, tjena grabben, Patrik här. Ja, hur är det? Fan, jag är klar idag. Ja, det har gått ganska bra. Jag har sålt ganska bra idag. Ja. Var är du någonstans? Jag är på Ringvägen. Jag är precis på ett kundbesök. Ja. Jag vet inte, jag är klar för idag faktiskt. Jag har inga mer kundbesök nu. Nej, vad ska du göra? Nej, jag tänkte vi eventuellt kunna ta en fika eller någonting. Kunna ta en bil eller vad fan som helst. Ja. Ja, jag tänkte på kaféet eller någonting. Ja, men en halvtimme. Jag ska kolla på en båt. I Biskopsudden tänkte jag. Vi kan göra det ändå tror jag. Ja, vi kan göra det. Ja. Jo, men jag fixar det imorgon istället då. Ja. Om det är 20 i nu. Om vi syns där... Vi syns där om en halvtimme precis där. Vid 10 över ungefär. Ja, bra. Hej. Doddo och Patrik har varit kompisar sedan de var små. De växte upp i höghusen intill varandra. Vad betyder pengar för dig? Inte så mycket skulle man kunna säga, men egentligen så klart det betyder mycket. På grund av att jag gillar att ha fina saker, jag gillar snygga bilar, jag gillar att ha snyggt omkring mig där jag bor och även kunna göra saker när jag vill. Jag tänker inte på speciellt mycket på grund av att jag har de pengarna faktiskt just nu. Så jag tänker inte på mig, jag kan gå ut och äta när jag vill och jag kan resa om jag vill någonstans. Allt sånt där, så att klart det betyder mycket, det gör det. Anledningen till att vi vill hålla på med försäljning, det är att först så får man ju väldigt mycket kontakter och sen då, de kan man ju ha nytta av om man vill då, starta eget någon gång. Ja, för jag tror att även om man får slita hårt så är det värt det slitet man gör. Det tycker väl alla idag som har eget, kan jag tänka mig. Det är en viss frihet, som sagt då. Frihet till vad då? Nej, det är väl att man får avgöra ödet själv. Ju mer man jobbar, ju bättre går det. Ju mindre jobbar man, ju sämre går det. Så att det är väl en viss... Eller vad borde sina för- och nackdelar. För nackdelen är att man får jobba väldigt hårt, men fördelen är att man får bestämma själv hur det ska gå. Man avgör ju det helt och hållet själv. Vad är det som är värt någonting i livet då? Vad är det som är värt någonting? Det beror ju på att ha det bra framför allt. Det är väl att man, om man så småningom då ska skaffa sig en familj, vad ska man ju kunna ge den vad den behöver. Och det kan ju vara som är viktigt och som inte. Jag vet, det är svårt att svara på tycker jag. Det är mycket som är viktigt och mycket man vill ha idag. Särskilt som ung så är man ju väldigt... man har ju ett väldigt stort ha-begär i alla fall. Det har jag märkt att jag har i alla fall. Jag tror det att när både jag och Patrik gick i skolan, eller när vi umgåtts när man var mindre, då tävlar man ju alltid i idrott eller... Ja, kanske inte i skolan, det är inte jag och Patrik, jag inte tävlar om betyg och sånt där. Men om man tävlar när man idrottar och såna här saker. Och jag tror att när man blir äldre, som det här, jag känner att det här lite, det är liksom en... Det som jag gör i alla fall, det vill jag vara bäst på. Och jag tror Patrik också har den lite vinnarinställningen att det man verkligen gör, det ska man lyckas i, det tror jag faktiskt. Sen om det är idrott eller om man satsar mycket på jobbet eller vad man gör, det beror på vad man har valt. Men jag tror Patrik har lite samma inställning att lyckas är viktigt faktiskt. Har pengar någonting med det att göra också då? Alltså? Ja, pengar är ju självklart ett bevis på framgång eller bevis på en viss framgång då. Det är ju självklart, så är det väl för de flesta eftersom pengar betyder mycket tror jag för många människor. Sen om de vågar säga det eller inte, det är en helt annan sak. Vad ska man ha pengarna till då? Ja, pengar gör ju så att det blir otroligt... Det som jag tycker är skönt med pengar, det är att
Det gör att det blir väldigt enkelt. Man behöver inte tänka speciellt mycket på det. Men man kan gå ut och äta mat när man vill, man kan resa när man vill, man kan köpa saker om man vill och så. Och det tror jag alla människor känner. Det blir en slags frihet ändå faktiskt. Man behöver inte sitta hemma och göra vissa saker bara för att man inte har pengar och så här saker. Så det är en frihet tror jag, mycket, som det gör. Jag förstår inte varför jag oroat mig så för den här generationen. Det är det som är problemet med det. Ja. Men det går att vända när skenorna. Jag vet inte var jag fick det ifrån. Jag trodde att dessa barn var chanslösa. Uträknade helt enkelt. Men du kanske vill se på en lite mer sportigare variant. Här har du en cabriolet där bort. Jag hade väl läst för många böcker om det sociala arvet. Jo, det har funnits en bilen kom i början på 60-talet. Det är en klassiker. Ja. Så att kliv in den här ska du se. Ingen är ju dömd på förhand till att gå under. Gratulerar! Tack så Jag har en liten ring. Vad ska jag göra den då? Den får du ta när jag kommer hem. Jaha. Ja, vänta, jag har en ficka. Ja, det är bra. Vad fin du har henne. Ja, tack. Oj. Vår ljusnande framtid är vår. Inga sådana. Fan vad kul. Ja, från Marcus. Oj, min fru. Åh, gud. Hej, Marcus. Jag vill veta allt det jag håller på med. Jag vill ha kontroll över hela... Där händer det och där händer det och där händer det. Det är min bransch liksom. Jag vill kunna allt om det jag håller på med. Och sen om jag klarar det eller inte, det där är ju märkas totalt. Liksom. Det får vi se. Vad händer om du inte får den kontrollen? Jag ska... Hur förlorar du då? Nej, jag ska fixa det helt enkelt. Sen, jag menar vadå, jag vill ha eget företag och jag vill tjäna massa pengar och sådär. Så att jag ska se till att jag gör det också. Och får det jag satt upp. Sen får du ta den till det tar. Men jag kan ju vara 70 år och ha det, men jag ska fixa det.
Det gick ju inte riktigt som vi hade tänkt oss här när vi flyttade ner. Vi hade tänkt oss med café och pensionat. Men så i Tingsryd på Börjes, där kostar kaffet 1,50, 5 kronor med en bulle till. Så att vilka priser ska man ha då? Alltså det var ju bara att glömma det. Och nu är det i alla fall för sent, för nu är 2 andra tjejer öppnar café här i byn. Och det ser vi ju hur det går för dem. Va? Så att det var ju bra att man inte satsar på det. Pensionat har inte heller gått någon vidare än. Det har varit lite uthyrning under sommaren då, men mest tyskar då som vill bo 4 stycken i ett rum. Och sen, då tyckte de var för dyrt här med 250 kronor natten. För det är också där i Tingsryd, 300 kronor i natten för ett toppmodernt hotell med kabel-tv och allting. Så att de grejerna bara, det går bara inte, det funkar inte. Jag vet inte fan om jag klarar det här längre. Alltså, det var inte som man hade tänkt sig i alla fall. Så länge man hade att göra liksom i kåken. Va? Då tänkte man inte, för då gick ju dagarna. Va? Då hade man ju pysslat med. Nu är fan kåken klar alltså. Det är fan alltså. Ibland har man ju vaknat och tänkt att bara packa väskan och dra. Men samtidigt vill jag ju inte vara feg alltså, i och med att det var en sån jävla schysst vän till mig. Va? Och liksom vi har ju gått in där tillsammans alltså. För det var ju så jävla stora drömmar. Öppna hotell och bli hotellägare och gå och sprätta som en baron här nere på byn. Alltså inte en kund alltså. Det enda som kom hit det var Evas jävla släkt och de betalade ingenting. De käkade ner i hus istället alltså. Så det var schyssta gäster man har på det här hotellet. Undrar på att det heter Crazy House. Så att fy fan alltså. Så det är, man står i valet och kvalet alltså. Men det är jävligt svårt alltså. Och jag vet ju vad som händer. Kommer jag upp till stan så är det ju kört igen alltså. Sitter man i den här jävla kojan alltså. Och det är ju vad fan. Man har ju, samtidigt som man vill åka hem va. Så tänker man sen också så här att fan, vad har jag sett fram emot alltså. Okej, jag har ett jobb va. Det är det enda, men vad då? Jobba till 4:00, sitta ner i kojan till 6, halvfull, gå hem och titta på en tv och sova, jag menar. Så att det är så här alltså. Så lösningen för mig alltså, det är att för jag skulle överhuvudtaget orka det att jag får något att göra alltså. Det började ungefär när vi flyttade hit. Man läste varje dag där. Lägger de ner en Nokia-data, där 200 arbetslösa där och sen har det gått slag i slag. De lägger ner ena firman efter den andra. Det är nog hemskt. Det är väl över hela landet. Men här just i Blekinge är värst utsatt. Och här hamnar vi då. Så vi vet ärligt talat inte riktigt vad vi ska göra. Alla ursprungsplanerna gick åt skogarna. Fan alltså. Ja, det är too much alltså. Första gången när vi sågs så åkte jag hit. En gubbar och kärringar, hur åker ni dit? Jag har försökt att få lite lugn och ro, men det får man ju inte i Hallabro. Så nu sticker jag från byn, från Hallabro. Jag har försökt att fått lite lugn och ro, men när man bara träffar massa skål, då känner man att man är hemifrån. Så nu sticker jag från Hallabro. Hellre bo utanför Stockholm i Bålsta eller Bro. Nu kommer jag igen, alla folk i stan. Nu kan du kasta dig i väggen, Gunde Svan. För nu sticker jag ifrån lilla Hallabro, där ingen vettig människa kan bo. Ja, jag sticker
De säger ju så här att modsen, de lever och hör sig gällande. Men det är klart, de gör ju det bara för att bevisa att vi har en rättighet i samhället vi också. Det är därför vi lever så mycket som vi gör. Om staten ger fan i oss, då gör vi fan i staten. Men alltså ska vi riva stadshuset. Alltså, jag säger det. Det kommer bli inbördeskrig mellan mods och snutarna till slut. De kommer mejas direkt alltså. Jag ska upp till Klara och bomba det snart alltså. Ja, fina grejer, det är väl en sak. Jag menar, det är väl som alla ungdomar idag. De vill ju ha nytt och fräscht. Och, jag menar, jag är inte mer annorlunda än dem. Och ja, allt från ny tv till ny bil man vill ha idag. Och nya fräscha kläder och jag kan åka utomlands mycket och Det som jag strävar efter, det är väl att få ett tryggt liv. Och jag vet inte, arbete måste man ju ha. Jag vill ha ett arbete som jag trivs med. Som är kanske lite mer en hobby än bara ett vanligt arbete bara för att få pengar. Jag behöver ett fritt arbete, självständigt arbete. Jag har alltid sagt att jag vill flytta tillbaka till Stockholm. Jag tycker att Stockholm är en stad där man är lite anonym. Det är jobbigt det här. Det är alltid så mycket bysnack om man säger om man bor i en mindre stad. Alla känner alla och snacket går och sådär. Men ja, det är väl det jag vill ha. Ett tryggt liv. Kommer alltid vara ett mods och det är jag jävligt stolt över alltså. Jag är Sveriges fattigaste luffare alltså.